jobba ett flyktingläger som detta med 80 000 personer i de två läger där jag arbetar nu. Den känslan mellan hopp och förtvivlan. Vi jobbar för mycket, vi jobbar dygnet runt, sover för lite, äter för lite. Men det är en humanitär kris. Varenda timme som vi lägger ner för att få sjukvården att fungera här, rädda människoliv. Tidig morgon. Lägret. Där är vår bas. Som vi håller på att sätta upp de senaste veckorna. Boende. Kontor. Kök. Kommunikation. Radiorum och så. Jag såg en familj häromdagen i vår mässlingsvaccinationskampanj där varenda barn var undernärt. Mamman var gravid, en av hennes döttrar var blinda. Och känslan man får då, känslan att kunna nå ut till de här personerna, att bara vara där och ge vård för ingen annan anledning till, för att de förtjänar det. Att veta att man gör skillnad, det går inte att beskriva. Tack. Ert bidrag är skillnad, helt klart.